Och nu stannar där så är och makkarar i tvåmansläge och kommer i finalen här och nu stannar där i halvfinalen här. Så vad säger du till detta Martin? Detta borde vara två goda spelare. Ja, pura säkert. Det här är alltså är vant att han som vinner hämta följer att han har var den hästen på till att vinna finalen. Ja. Särskilt att man också har att Peter och Remi är uslet. Ja, här är nämligen bara ut. Det vill säga Peter som är verande färgmästare i Ersli utlångo. Hes bara spelaren känner sig kvann annan och det väl tar spela att vi måste lägga samman tar spela samma lika på tar samma fälla och vänja samman. Ja. Så tar känna kvann annan ut och in och jag vet inte vad det kan ha och avskan och spela så där Nej. Det örvise lite örvise för det att spela här bara la show up emot läsande vi vänningar höll nu tar egna fälla. Det borde det just. Allt alla lika gör det här. Ja. Helst har det spalt. Jag ändrar ofta mot för öron och. Ja. Och där man stannar någorlunda jämnt. Vi rockar ni vi. Men ja, det är som du säger Albert att. Jag gör det nu med en öd lampor just ner åt det. Ja. Här kommer väl igång. Här räcker väl. Jan har varit öliga tryck och joggen allt året med Oni kanske är inte svingande men Oni har det att han växer vid uppgång. Han börjar ju inte trillvande i det men nu är han här lokal i halvfinalen och jag har alltid Oni växer vid uppgången så först. Ja, det är får ganska en utgång för Jan Natter. Aj ja. Ja, där vi ja. Alltså lockar ju 145 där man glad bättre. Millimeter. Ja, det var det. Det var inte mer än det. Och han släpper så helt säkert att pröva att det. Ja. Helt trust John Allogal. Ja. Båda så ja. Jag ser vad att det. Så för han en så det då på 5. Det är ganska synd mer. Jo, han fick han Allogal. Ja. Annars där den går mycket damer väl ändå då på 5 till du har det Allogal till 18 år så ändå innanför så chilla sanda men just så. Ja, så vidt jag säkert där. Ja. Han tog inte chansen och för ett tvåtal någon dömes. Nej. Det kunde jag göra ett som hon manglade så mycket näck men han var inte att hon kan göra hur alla kinga var så. Han var inte så. Ja. Och att det var så ett sätt där hon i hej utlägg till en rymlig film mot Janne här och att det var tidigt. Jag sett från när han är utlägg på en väg. Ja. Jag kan halta vinna så det är utlägg nu så häver han en 2 sets mån upp efter till kan ta igen också. Till akkurat det. Då man spelar där det här som står i någon så häver till han kan säga att bara kasta fisk. Ja, det är det. Det är mer att säga här står en den lagerstöj eller i början av den tar du möter spelare engelska styrk. Hurra visst. Ja. Tar så inte utlever att plavar av nervon. Nej, det gör det. Nej, tar brutt. Så var Sean det här har långt spalt en dis där. Och paddeln och åren så tar vita omståndare tar och prövar skivna av och det är ju uppe ganska ice nu. Jan är god. Alltså Jan har vill jag säga klart den bästa spelaren i år. Det är han spalt väl alla kappingarna och måste att jugga Atlanten. Alltså det kräver orska väl alltså. Vi då har spalt. Ja. Så klockan 11 i morgon nu klockan 4:00 men det har spalt i 8 timmar långt nu. Ja. Det kräver kondition så man skulle tro det. Ja, det är pura visst. Alltså kondition för att ha koncentration. Nämligen.
Nu stannar där så bara och en till som Bertilla lucka men Janne han släpper först han i utlägget. Det är det som vi snackar om med Janne så han släpper att prova. Ja. Manglar 24 bara någon nu. Nej. Nej, han luckar. 6-3 och det är högt. Det kräver 2 tripplar under 6-3. Ja. Men det blir till. Det blir till. Men det krävs mer att du får den första så nu vet Jan långt att han släpper att du tar tur resten sin. Ja. För 4 gånger på släpper jag. Han spelar sig ner i fjärde så Jan han är tröstor. Han är tröstor. Han fick han aldrig. Ja. Det är som att hitta efter utlandet. Ja. Tar luckan. Det var samma att han så Jan. Det var inte givet. Nej, det var ju ingen chans. Det är alltid brott det så svårt att men att här bättre där blir vi att kasta. Så du tar det första fel så riskerar du att spela översätt det alltså. Pura bort. Det är brott. Ja. Så det allra bästa spelaren jag är att ta bättre än för några år sedan men spjärningen är stor. Men så det är FM så det skulle vara det bästa spelaren. Det är akkurat det nu snäspas det. Ja. Nu är det bara att ta bäst med att ta bäst. Ja. Det bara hur du kan ska säga fyra möts i finalen men det blev ju spolerat vi att hon inte vann sin börk. Ja. Jag tycker vi nägg hade gitt här i finalen kanske möjligare med annan men nu mötas där år. Det vi det är så inte vi att Ono snava är han snava är mot Bar som är en förvärande toppspelare men som är borstor länge tog i vägna skej öxeln kommer tror jag att och begynte väl det men han är kanske inte vant någon ekla orska blå vi. Akkurat. Tappte i fjärdingsfinalen mot Olav, ja. Mot Olav, ja. Han det så är spännande stort ända i fyra tror jag. Ja. Kan han ta det och kan bara ha chansen att ta det flyger för och ända så vi Olav för vitt. Ja. Här vunnit Bayer under mötte hans Ivan och i fjärdingsfinalen och vann 4-2. Det var roligt att ta men han hejt här chans Ivan aldrig. Ja, han har vunnit alla dessa koptisna 4-1 eller 4-0 så vet jag minst det. Han har inte varit högt rörlig. Nej, nettopp. Hever One chans till affärer sen det rösta. Men alltså 4-1 var inte gott. Nej. Att det var nog ett triple H on GT. Ja. Men han är ju månen. Nu får han en trippel så är det jämnt att. Så är det inte måner. Orange måner och Ono gör ett fler kast. Ja, Ono ska ha kast han släpper ner mot Trusch minst läge. Det släpper han. Ja. Ja, då är det gott kast. Ja, det kan nog. Ja. Nu är Löjbo ju allt bara fältet. Det var också Ono vanta så att släppa tvärför till att nej, nu fick han en trippel. Ja, flera istället looking ja, men Ono får han för till 20 först och så tar han första ren boll och ni. Ja, det blev en grön. Han färdar rätta vägen. Han ska färra efter första här. För jag har en pil efter att kunna lucka. Jan färd trippeln här så en akta 20 och dubbel 20. Så en dubbel 20. Ja, och Jan är nog kallt reagerat det här också. Ja. Efter en höll lucking för Jan. Ja. Han är god. Han är bara god. Han är att du står inne som Jenna Lloydjast som man säger. Ja, han kan snacka vi. Han kan alla snacka vi just. Där spalade ju Bayer att officiellt HM och webcam där till 4 på förra Bayer 2. Och Jan spalte öjla väl och hej med allt flera distans som låg om för fors. Spalte med Goon och Eisen kände den europeiska spelaren och var väl vi. Ja. Han spelade i öjla väl till helt är omstörande spel under. Du ständer ensam att motståndare ständer och krävs i Europa i en tält från Fyrsar. Det är inte helt det samma, men Jan han klarar i halda folk så och spelade gå att distrahera. Ja. Hej med allt som låg och flera distan uppe i forsen. Och
Det är där här nu alltså. Ja. Ta med allt olje för ungefär och pomfors. Ta är det helt gott, ja. Och så gör det att det heter halt. Ja, det heter helt gott. Har skoran dig. Det räcker du spara så snart. Till väl där. Nej, det kräver vändning och för att klara då via skora. Så gick ju med hästen ner i trippeln. Så satt det där ja. Så tar det där grundligen nu. Alltså är otroligt trick för spel. Han är trickor. Han är ju klok, han känner spelet väl. Han vet kvar över han ska färra, nu ta en narkast. Lutching och så är. Ja, han färra fimmar är det han kan inte lucka. Så om han färra gott kast nu så släpper han första pro. Ja. Ja, och tar färra trippeln där. Så under det första så släpper han pro lucka. Ser det fokusera. Ja. Ja. 104 det kan nog. Flott kast ut. Ja. Så och sätter han igen och gör rävligt trust. Ja. Kan känns så alldeles ny ett här som man klarar att lucka men 101 sätter det inte nära net. 1,5 månader lata. Det är faktiskt så. Ungefär kanske bollen först det där runt nog. Så här har vi då fjärsal i trippel fyrstan. Ja, han fick han fejde efter Ulla Flossvall. Spelar sig flott ner alltså och han rocknar skjuter i den kastar. Ja, han rocknar han såg över att han rocknar en gång rocknar han var där. Han var där. Ja, men Jan kommer så i den lussing. Han är fortsatt en och ja, nu Jan så är det bara att veta. Här. Han damer kanske bättre för det, ja. Du har det så ju mål klar alla sett här. Det hade så utlägg Jan. Ja, sen var ofattliga ner. Och han brast. Patta kan bli så mycket dåligt att det får 0 för tror jag. Så tar vi då beina in öliga tungt. Ja. Nu går ju för Jan Färhand att han väl där. Ja, han ivas lite alltså. Han spelar omätligt gott tycker jag. 4-0. Här är ju en chans att han kan inte så tappas. Ja. Alltså är det. Och här så står ju just vid chassa fallen. Nej. Det är ganska Forstärska slagen i land. Ja, det är det. Formstärska stogus. Ja. Ja, det ser det grätt alltså. Statistiskt med det här är det tar bara klost framåt för resten. Just så. Tar spela så är det alla kappingarna som är och till några är gå spelare som kanske skiva i alla kappingar till ligga där i 20 att döms det med en vecka och kappingar. Men här ska spela alla kappingarna. Akkurat. Och komma läck för det är vi enaste för. Ja. Det är också det roliga faj spelare som har vunnit mot Jan allt kappingar. Alltså det är också vi det är några helt faj. Ja. Han har vunnit tar alla flesta kappingar. Jag har tappat semifinalen mot honom. Så nej det är roliga faj. Och så när han helt trust. Och visst Jan, jag vet som Jan ena kapping är färdig ut Arden finalen av år. I halvdelen. Nej. Han är väl jag menar han är väl i öllom final utan ena. Och han har vunnit nekvar av dem. Akkurat. Ja. Så han är bara så ja, han är väl så stabil och jocken alla kappingarna och jocken alla där inte kappingar över. Swish. Han blev via på han sätter tryck. Hon släpper inte ifrån honom. Månen är så hon kan lucka, han kan inte lucka, men här får chansen att hon lucka. Så nu är man spelar sig ner rätt. Skilla gott till. Ja, kanske synd det lojar väl så hantat ända 8-5. Så går nästan helt färdigt säger och ändå 100 som är väl sin tur. Mera vanligt till alla kastet. Men Jan kommer helt ner nu vet. Ja, nu spelar sig ner fjärde där. Han lägger totalt press så. Ja. Att det är att det är bara hövstoj. Lukas nu så Jan chansen att vinna 5-0. Jag vinner 5-0. Det bränner han inte. Nej, jag väntar vid inte att han ger nej. Under klarade det kärran så han tror jag på att vinna 5-0 och i halvnamn och då. Det är inte räknat. Helt det är helt inte. Nej. Jag har inte varit ju under tog 2 sätt gå. Han är svitaläsigt. Alltså jag var inte ivast. Du gjorde hej chansen en sätt han kan inte göra det nu. Nej. Ja, färdigt gott prata igen. Ja. Färdigt gott prata igen. Ja. Alltså häck 2,58. Ja, till ordentligt högt. Det första viset är till ordentligt högt, ja.